What the? Did Fuse or the Lord drop this? Well, only one thing to do. The Lord needs his AK back. Folk ner till höger, grann till höger! In i träden! Det är två där nere! Ja, jag såg det. Och en som var precis vid roten, en som mitt på trädet. Yes, jag vet inte om vi fick ut dem eller inte, men... Nej. Jag repliderar. Jag håller den nere rakt fram. Vakta dig, vi har en där fram också. Ja. Det är det fallna trädet då. Ja. Ja. Precis vid ändan av det. Bra. Kanske något bakom. En där nere. En fick träff där nyss. Ja, till höger. Jag har fattat. Han rör sig igen. Det borde lära honom veta ut. Alltså de kommer lite allt möjligt ifrån här. Det där är den som ska upp på kullen. All right. Snacka om att du har kutat. Nej, jag har gått. Försvarar de inte? Tröp! I gotcha. Take us. Jonathan. LMG, Jonathan. Bad and ready! Ta den där jävla lådan så går jag framför er bara. All right. Vi tänker honom! Framåt! Framåt! Tjärnen, rakt fram! Game! Vi fick upp den. Jag tror att det där var ett av de snabbaste spelarna på Klacken ever.